Jag gick en dag i byn där jag bor. Jag fick se en bil med en takbox stor. Och bilen den var av senaste modell. Med ett klistermärke på det stod Idre fjäll. Och när han vevade ner rutan då fick jag se en jävla stockholmare. Han sa vi ska åka skidor i Sälen. Kan du vara snäll och visa oss vägen? Jag pekade åt ett håll och han sa vad du är snäll. Men när han stack iväg så skrattade jag för mig själv. För här i byn så är man van och skickar tillbaks dem till huvudstaden. Stockholmsrock, swing it everybody now. Stockholmsrock, rock it Helge, swing it rock'n'roll. Ja, Stockholmsrock, Stockholmsrock, det